ska vi testa faktiskt två nyheter faktiskt. Det är två nya energidrycker. Det är en smak av peach mango och en lemon. Fan. Vi spetsar den här. Och så luktar vi. Mm. Nej, fan och dricka. Det är därför jag vill göra den här videon så snabbt som möjligt. Helt enkelt. Så vi sprättar den här och nu ska vi lukta. Vi ska prissätta. Jävlar, det sprätta och. Nu ska vi lukta. Jävlar, den lukta. Stark. Ja, den här gick också att dricka. Ja. Eftersmaken var väl en video på G angående fotboll och det här ska handla om Juventus och situationen om Dejan Kulusevski helt enkelt. Vill ni se? Ja, vi ska dricka i kvällen tom en flicka. I morgon när jag glömt och mitt bankkontor tar. Så låt oss. Tja allihopa, välkomna på en helt ny video. Sagt, i dagens video ska vi testa faktiskt två nyheter faktiskt. Det är två nya energidrycker. Det är en smak av peach mango och en lemon. Ja, Happy Work Day Drinks heter det. Jag tror jag uttalar energidrycksnamnet rätt. Men som sagt, jag tror vi börjar med lemon helt enkelt. Sen går vi på mango. Eller ja, jag vet inte vad mina förväntningar kommer vara på den här. Men så att vi smaka, betygsätta, lukta. Så att nu ska vi köra helt enkelt så vi babblar. Fan. Vi spetsar den här. Och så luktar vi. Mm. Nej, fan att dricka faktiskt. Mm. Riktigt god faktiskt. Jag ger den här betyg 8 av 10 faktiskt. Men så här, vi kör rakt på nästa helt enkelt. Jag har en massa annat på schemat helt enkelt. Det är därför jag vill göra den här videon så snabbt som möjligt helt enkelt. Så här, vi sprättar den här och nu ska vi lukta. Vi ska prissätta. Jävlar, det sprätta och. Nu ska vi lukta. Jävlar, den lukta. Starkt. Ja, den här gick också att dricka. Ja, eftersmaken var väl lite någon jävla höjdare. Den här får betyg 6 av 10. Den kunde ha varit godare. Helt enkelt. Men där någonstans kommer vi avrunda dagens video. Så att den blir ganska kort. Som sagt, har ni någon videoidé, skriv i kommentaren. Det var någon som tyckte jag skulle prata lite grann mer om fotboll. Men jag har faktiskt en video på G angående fotboll. Och det ska handla om Juventus och situationen om Dejan Kulusevski. Helt enkelt. Vill ni se den videon, så tumma upp den här videon. Skriv ett ja i kommentarsfältet. Så löser jag den så fort som möjligt. Kanske redan. Kanske imorgon eller på. Beror på. Ah fan. Det är svårt med tid helt enkelt. För att kunna. Imorgon är jag typ upptagen. Jag jobbar sen är tisdagsklubben. Onsdag jobbar. Har ett annat projekt. Som vi tar med sociala medier att göra. Helt enkelt. Torsdag skulle jag kunna hinna göra den videon. Så det är en ganska. För Dejan är ju en landslagsspelare och han behöver speltid. Så sagt. Så vill ni se den videon att jag ska göra den, så tumma gärna upp den här videon. Skriv ett ja i kommentarsfältet. Helt enkelt. Men det var allt för mig. Så sagt. Ha det så bäst. Jag älskar er. Tack för all fin kärlek och fin support på senaste tiden. Ni är bara bäst. Så sagt. Men nu ska jag avsluta. Så sagt. Ni är bäst. Jag älskar er. Hej.